Bremer, ja. Det är inte bra det där tekniskt fel av Rasmus Bremer. Och vi har en pangstart för Alingsås. Det är Tillander nu som är 4-0. Med hur hans lag har agerat de första 10 minuterna. Räddningen från Lehte är viktigt. Båda lagen hittills i upptakten av den här matchen. Hårt avslut ifrån Felix Klar. Så starvas det återigen och då kommer en i nästa friläge och det går undan, men en ny räddning från honom. Ramskottet också ifrån Klar och högt. Blev det också. Avslutet ifrån Felix Cash. Får in den här Bergendal. Åring som hämtad från Tyresö alltså inför den här säsongen ställs mot Kristoffer Hedberg och han gör ju det där oerhört kyligt. Klar tillbaka till Klar, hoppar högt. Dossen är det avslut i virket och så kontringstillfälle då Hedberg för sitt tredje dag. Och det är bara ett mål upp. Spel 5-6. För Alingsås Klar. Det är fint och fortsätter göra mål. Avslutar på räddningen från Frisk igen och då är det minuten kvar och ett lysande utkast. Berg! Joll där på 9 meter. Medan till Bergendal som är stark i den vändningen också. Han är väldigt, väldigt, väldigt duktig. Fin upprullning hela vägen ut till Flodman som får väldigt gott om både tid och yta. Passet in till Samuelsson. Ifrån Christian Svensson och då är det 5 bollar. Andreas Berg kliver in på linjen igen och då blir det en yta för Nilsson. Surin limmar den bollen och Hedberg, Kristoffer. Krymper ledningen från 5-6 mål. Och så en rejäl! Egen till Berg och så har han med sig Flodman men han går själv istället. Och hoppar väldigt, väldigt högt. Sen och Alingsås gör det till slut med 8 baljor blir det ju då, 30-22.